Jag berättade att farfar jobbade kort tag i gruvan. Jag är inte riktigt säker, men han var skogsarbetare innan. Inte efter, utan innan han var skogsarbetare. Och sen var det kort tag i gruvan. Och sen, det här är till 1925. Och sen 1926 skaffade de gården då, som de först arrenderade. Och sen tror jag att de köpte 1931. Den där Bålänge som jag berättade om.